Jag tänkte ta och gå igenom lite grann hur man gör för att använda PPP, eller rätt sagt Point-to-Point Protocol. Vi ska kolla på hur man gör för att konfigurera Point-to-Point-protokollet och därefter så ska vi ta och fixa i ordning det hela med PAP-autentisering och sen ska vi använda CHAP-autentisering också. Så det vi ska göra är att kolla på hur man får liv i Point-to-Point-protokollet och vi ska göra en liten modell där vi dels sätter igång och PAP-autentiserar ena sidan och så ska vi CHAP-autentisera den andra sidan. Om vi börjar med att titta på hur topologin ser ut så har vi den här topologin och till vänster i bilden så har vi en koppling mellan router 1 och router 2. Den ska vi fixa i ordning så att den använder Point-to-Point-protokollet med PAP-autentisering. Högersidan i bilden är Point-to-Point-koppling med CHAP. Som ni ser så har jag dessutom på R2 satt DCE-ändar överallt. Om vi tar och tittar på router 1 så kan vi titta och se att det jag hittills har konfigurerat på router 1 är IP-adresser på våra seriella interface och jag har gjort en statisk rot som går upp till router 2. Om vi tittar på världskartan igen. Så ser vi nu att vi har router 1, router 2 och router 3 och vi har 192.168.1-nätet på den här sidan och 192.168.2 på den här sidan. Vi kan nu gå in på router 1 och kontrollera konnektiviteten genom att pinga till andra änden. Pingen mellan 1.1 och 2.2 går fram och då fungerar hela kedjan här. Så det vi ska göra nu är att titta vad det är för någonting vi har där. Om vi tar och kör en Show Interfaces så ser vi att vi använder oss av Encapsulation ARPA. Förlåt, fel interface där. Vi ska titta på vårt seriella interface. Show Interface Serial 000 och serieinterfacet använder sig av Encapsulation HDLC. Som bekant så är HDLC standard encapsulation för en serielänk. Vi ska nu ändra det här för HDLC fungerar ju bara om vi har Cisco-switchar och förlåt Cisco-routrar i båda ändarna, men om vi inte har det så behöver vi använda oss av en annan inkapslingsmetod än HDLC. Och det är där PPP kommer in i bilden. Vi tar och går till interfacet på vår första router. Serial 000-interfacet och på Serial 000-interfacet ser vi att vi vill använda Encapsulation Point-to-Point Protocol. Värre än så är det faktiskt inte att slå på PPP på ett interface. Som ni såg så jag gick nu interfacet ner. Men anledningen är ju att vi kan inte ha olika encapsulations på båda sidorna. Så vi tar oss till router 2, det vill säga andra änden på kabeln. Och säger även på den här sidan encapsulation PPP. Nu har vi PPP i båda ändarna och då så ser vi att protokollet går upp. Så ifrån router 1 kan vi nu köra en ping till interfacet på andra sidan och som vi ser så får vi då det här att fungera. Om vi nu vill ha autentisering, för än så länge så har vi bara slagit på Point-to-Point-protokollet och en av de bra grejerna med Point-to-Point-protokollet är att vi kan koppla en autentiseringsteknik till också. Vi vill nu använda PAP för att autentisera mellan dessa två routrar. Det vi behöver göra då för att slå på PAP är att skapa oss en user. Så på router 1 skapar vi oss en user som heter R1 och har ett lösenord på exempelvis Cisco.
Så nu har vi då skapat oss en användare som heter R1. Observera nu att användarnamnet R1 var inte helt taget ur luften. Du måste ha samma användarnamn som rotens namn är för att papp ska bli riktigt, riktigt glatt och lyckligt barn. När det var fixat så går vi in till vårt interface. Och på interfacet säger vi att vi vill använda PPP Authentication PAP. Eftersom vi nu slog på PAP-autentisering så gick interfacet ner. Det hade vi räknat med. Det vi ska göra nu är att berätta vem vi vill prata med. Så vi säger PPP PAP Sent Username, och när nu den här roten på det här interfacet just ska prata med sin granne så kommer den att behöva skicka ett visst användarnamn. Eftersom den ska prata med router 2 så behöver vi då säga att den ska skicka användarnamnet router 2 med lösenordet Cisco. Nu har vi fixat upp det här på den ena sidan, så det vi gör är att ta oss till andra sidan av den här sladden till router 2. Det vi gör på router 2 är ungefär samma sak. Vi skapar oss en user som heter R2. Lösenordet på denna herre sätter vi till Cisco. Och därefter så går vi in på vårt interface. Serial 000. Och säger att vi vill använda oss av PPP Authentication PAP. Och därefter säger vi att PPP ska sända iväg användarnamnet när den pratar med just det här interfacet med sin granne, så ska den skicka iväg användarnamnet R1 och password Cisco. Som vi ser så gick nu interfacet upp igen. Anledningen till att interfacet gick upp var det att R1 och R2 pratar nu med varandra med hjälp av PAP, så vi har skyddat våran point-to-point-förbindelse i det här fallet. Vi kan återigen testa att skicka ett ping-paket till R2 och vi ser att vi får ett svar ifrån R2. Vi har fixat i ordning PPP med PAP på den ena sidan. Men som vi kommer ihåg i bilden så hade vi en annan sida på det här också. Mellan R2 och R3 står det i manualen att vi ska använda point-to-point-protokollet med hjälp av CHAP. Så vi tar väl och fixar i ordning det också. Vi börjar med att gå till router 2. Om vi på router 2 tar en show interface serial 000 så ser vi att vi använder en encapsulation point-to-point protokoll. Men om vi tittar på det andra interfacet så ser vi att vi använder encapsulation HDLC på den. Enligt labbspecen ska vi inte använda HDLC, vi ska ha point-to-point på den. Point-to-point på den också. Så det första vi gör är att gå till interfacet serial 001 och säger encapsulation PPP. Därför att då slår vi på PPP-stödet. Vi tar och ger oss till router 3. Och säger att vi vill använda även PPP på den sidan också. Interface serial 001. Och där säger vi encapsulation point-to-point protocol. Vi ser där också att protokollet gick ner och därefter så går det upp. Så nu har vi en point-to-point förbindelse mellan R2 och R3. Men det vi skulle göra var ju att säkra upp den här med hjälp av CHAP. Man gör som så här när man ska använda CHAP. På R2 så skapar vi en user för grannen, det vill säga en username R3 password Cisco. Därefter så går vi in på interfacet serial 001 och säger PPP authentication CHAP. Mer än så är det faktiskt inte att göra. I och med att vi berättar ett username så kommer PPP automatiskt att skicka iväg så att säga användarnamnet till grannen, det vill säga R3. Och vi har ju skapat en sådan användare på den här sidan, så nu är det dags att skapa en likadan på den andra sidan. På R3 skapar vi oss alltså en username R2 med lösenordet Cisco.
När R2 och R3 kommunicerar med varandra så är det här precis som vi letar efter. Vi ser att protokollet gick upp nu igen och vi tar oss till serial 001 för att slå på även PAP-stödet här, eller förlåt, PPP-chap-stödet här. Så vi säger PPP Authentication Chap och vi ser att protokollerna har gått upp. Om vi nu till exempel tar oss och kontrollerar det här. Vi skickar en ping ifrån R3 bort till R1, så ser vi att pingen går igenom och vi har löst det hela. Om vi tar och tittar på interfacet serial 001 så ser vi att vi använder oss av PPP. Så där, vi har nu slagit igång PPP med PAP på den ena sidan och PPP med CHAP på den andra sidan. För att få en liten klarare blick över vad det är som händer när vi använder oss av det här så slår vi på debuggning för PPP, nämligen autentiseringen av PPP slår vi på debuggningen för. Sen tar vi oss till vårt PPP-interface, serial 001 som den då heter på R3, och så kör vi en shutdown på det interfacet. När vi sedan drar upp interfacet igen, no shutdown, så bör det nu komma en del utskrift här. Vi ser att PPP-autentiseringen den byggs upp allt eftersom och det vi har skapat oss här är alltså då en PPP-förbindelse mellan R1 och R2. Vi tar upp världskartan här igen. Vi har skapat oss en PPP-förbindelse med PAP på den ena sidan och en PPP-förbindelse med CHAP på den andra sidan, vilket var exakt det vi ville åstadkomma.